Paul! Ta han! Ja men ta han! Duktig kille! Ta han då! Ja ta han då! Ja men ta han! Bra Olle! Bra, duktig kille! Ja, duktig kille! Ja, ta han! Bra! Ta stenen. Duktig Olle! Ta! Ja, ta! Bra! Bra Olle! Duktig kille! Ja, ta! Bra! Ja, ta! Bra! Bra, duktig kille! Bra Olle! Jag hinner ta! Bra Olle! Bra! Duktig! Ja, vad duktig du är Olle! Bra då! Bra Emma, bra! Bra Olle! Nu vågar inte gå in och ta det tannan. Ta han Olle! Bra Olle! Duktig kille! Duktig kille!